Hej, jag heter Magnus Widén och jag är också ny chef här i Borås stad. Men tyvärr så kan jag inte vara med på den här chefsintroduktionen eftersom jag har blivit kallad av Sverigeförhandlingen till Stockholm idag. Sverigeförhandlingen handlar om en ny höghastighetsjärnväg mellan Göteborg och Stockholm. Och det är ett väldigt viktigt projekt för Borås stad och många andra kommuner också. Och kallar Sverigeförhandlingen, då måste man komma. Så därför får ni nöja er med en liten film idag istället. Tidigare så har jag arbetat som ekonomichef i Varbergs kommun och har arbetat här som ekonomichef i Borås stad i nästan 3 månader. Ett jättespännande arbete kan jag säga. Jag är chef för ekonomistyrning på Stadskansliet och det är kommunstyrelsens förvaltning kan man säga, Stadskansliet. Och om man säger, ska beskriva ekonomistyrning kort, så är det en strategisk funktion för planering och uppföljning av ekonomi. Det finns också en finansfunktion med internbank och bolagsstyrning på agendan. Vi är sammanlagt 11 personer som jobbar på ekonomistyrning. Jag kommer att berätta om god ekonomisk hushållning, kommunens ekonomi, om budget och utfall, ekonomistyrprinciper i Borås stad, chefens ansvar och utmaningar i framtiden. Ekonomistyrning, det blir mycket ekonomistyrning nu. Om man skulle ge en definition då, så är det den process i organisationer som syftar till att säkerställa att resurser fördelas och används effektivt för att uppnå organisationens mål. Ja, ni vet ju säkert skillnaden mellan privat och kommunal verksamhet då. Det finns ganska många likheter faktiskt, men om man skulle lyfta fram några skillnader då, så är det så att i en privat verksamhet så är det vinsten, ekonomin, som är målet och verksamheten är medlet för att nå det här målet. I kommunen så är det verksamheten som är målet och en god ekonomi är ett medel för att kunna nå det målet. I kommunen så har vi kommunallagen som styr vad vi får arbeta med, vad vi ska arbeta med. I ett privat bolag så är det till exempel aktiebolagslagen eller lagen om ekonomiska föreningar eller liknande. Det som också skiljer mellan kommuner och privat verksamhet är att i kommunen så finns det en fullständig transparens. Allt vi gör ska vara öppet mot medborgarna och all vår verksamhet ska kunna granskas av alla och det ska synas vad vi gör för någonting då, utom fall som till exempel omfattas av sekretess. I kommunen så ska man sätta upp mål för verksamheten. Och det är inte bara politikernas mål som styr verksamheten då. Det styrs huvudsakligen av lagkrav vad vi ska göra. Här har jag ett par exempel på lagar som styr verksamheten. De första exemplen är från socialtjänstlagen. Kommunen har det yttersta ansvaret för att enskilda får det stöd och den hjälp som de behöver. Olika behov av insatser både från socialtjänsten och från hälso- och sjukvården ska kommunen tillsammans med landstinget upprätta en individuell plan för. Det är socialtjänstlagen. Vi har skollagen som säger att man ska främja alla barns och elevers utveckling och lärande samt en livslång lust att lära. Jag kommer lite mer till en livslång lust att lära. Vi ska också följa upp målen. Vi ska ha en kontroll över ekonomin och så ställer jag frågan, vill politikerna mer än lagens krav? Och ja, det är ett ja med versaler kan jag säga. Det vill man verkligen då. Och det är ju det som styr, som vi sätter upp som mål i våran budget. Naturligtvis mål utifrån lagkrav, men också mål utifrån politikernas önskemål. Jag ska berätta lite grann om lagstiftning om god ekonomisk hushållning och det är en del av kommunallagen det också, det 8:e kapitlet närmare bestämt. Och där säger man att kommuner och landsting ska ha en god ekonomisk hushållning i sin verksamhet och i sådan verksamhet som bedrivs genom andra juridiska personer. Man säger också att budgeten ska innehålla en plan för verksamheten och ekonomin under budgetåret. Och för verksamheten ska anges mål och riktlinjer som är av betydelse för en god ekonomisk hushållning. För ekonomin ska anges de finansiella mål som är av betydelse för en god ekonomisk hushållning. Man ska upprätta en budget så att intäkterna överstiger kostnaderna. Man ska sätta mål, verksamhetsmål för god ekonomisk hushållning. Och vi ska ha finansiella mål på kort och på lång sikt. Och syftet är inte avkastning i ekonomiskt resultat utan rätt och väl utförd verksamhet för kommunens medborgare.
Och så ska vi följa upp mål och ekonomi. God ekonomisk hushållning kan låta lite abstrakt kanske, och därför har jag tänkt att jag ska ge ett konkret exempel. Då har jag valt Förskolans uppdrag. Det är en rätt så gammal skrift som heter Kvalitet i förskolan, allmänna råd och kommentarer från Skolverket från 2005. Och där säger man inledningsvis att förskolan ska lägga grunden för ett livslångt lärande i en verksamhet som är rolig, trygg och lärorik. Och det är jag som har kursiverat rolig där. Och när min dotter gick på förskolan för en hel del år sedan här, så hade vi utvecklingssamtal och vi fick fylla i ett formulär som såg ut ungefär som på den här bilden. Tycker du att det är roligt att vara på förskolan i familjedaghemmet? Familjedaghem, det finns ju inte så mycket nu för tiden. Det är ju mest pedagogisk verksamhet i förskolan. Och utifrån det då så får man något som jag har kallat här för NBI, eller nöjd barnindex då. Alltså man tycker att det är roligt att vara i förskolan, eller man tycker det är sisådär, eller man tycker det är tråkigt. Och NBI då, nöjd barnindex, det blir ett nyckeltal sedan då. Ett nyckeltal, till exempel nöjda brukare i förskolan, det vill säga barnen som går i förskolan, de är nöjda med sin verksamhet, det är ett mål som man har satt upp. Och det här målet, det har man tillsammans med ett antal nyckeltal för att då uppnå strategiska målet nummer ett då. En god verksamhet till exempel i förskolan och skolan då. Det leder vidare till ett verksamhetsresultat tillsammans med de andra strategiska målen och nyckeltalen som ger de strategiska målen då. Verksamhetsresultatet här, det har jag i mitt exempel här gett i en skala här då. Grön som är bra, gult som är okej, eller rött har brister. Och då får vi fram i det här exemplet att man har uppnått det strategiska målet nummer ett. Nummer två, det har blivit okej. Och då säger man att verksamhetsresultatet, det är okej. Sen har vi satt in resurser. Resurser är ju från början pengar, så småningom personalresurser, lokalresurser och liknande då. Och då har man satt upp strategiska mål för det också. Och mål nummer tre har brister och mål nummer fyra har man uppnått. Summerar man det då så har de insatta resurserna brister. Förmodligen har man använt mer resurser än vad man har planerat. Det blir rött på det då, men när man väger samman här så kommer man till gult. Okej, man har en god ekonomisk hushållning i verksamheten. Kommunerna har ju både kostnader och intäkter, och jag tycker att det kan vara bra att få en liten bild över hur kommunens kostnader fördelar sig då. Där är 90% av kommunens kostnader lagstadgade verksamheter, till exempel den pedagogiska barnomsorgen, grundskola, gymnasieskola, äldreomsorg, särskilt boende och äldreomsorg i hemtjänst. Individ- och familjeomsorg, till exempel inom LSS, lagen om särskilt stöd och service åt personer med funktionshinder. Och övrig verksamhet som exemplifieras här, det kan till exempel vara teknisk förvaltning med gator och infrastruktur, övergripande planering och administration. Och min uppfattning är att för att ha en väl fungerande basverksamhet krävs en god administration och planering för att man ska planera att använda befintliga resurser på bästa sätt. Intäkterna då? Ja, det är den allra största delen skatteintäkter då. Kommunens verksamhet är skattefinansierad. Och skatteintäkterna, de har lite olika delar. Det är kommunala skatteintäkter. Det är utjämningsbidrag, inkomstutjämning och liknande. Jag kommer att beskriva det lite mer sen. Och det är också statsbidrag. Det finns också destinerade statsbidrag då, det vill säga att staten då beskriver att ett särskilt område, där ska man uppnå vissa resultat. Och uppnår man de resultaten, ja då får man de särskilda statsbidragen. Till exempel mindre barngrupper.
Det finns också taxor. Taxor för barnomsorg, äldreomsorg och hemtjänst. Men det är relativt lite som ni ser i exemplet. Då. Bara 6% av totala intäktsmassan. Det här är en slags genomsnittskommun, inte ett exempel just hämtat från Borås utan på totalen i Sverige. Det finns också något som man kallar för finansieringsprincipen. Och finansieringsprincipen betyder att om riksdag och regering fattar beslut om en särskild åtgärd som innebär ett utökat ansvar för kommunerna, ja, då är de också skyldiga att tillskjuta pengar för det. Kommunerna då, de har helt olika ekonomiska förutsättningar och praktiska förutsättningar för sin verksamhet. Men det tar ju inte lagstiftningen hänsyn till då. Utan lagen är ju lika för alla och kommunerna har samma ansvar oavsett om det är en liten kommun eller om det är en stor kommun eller om det är en rik kommun eller en fattig kommun. Och därför så finns det ett utjämningssystem då. Och meningen med det här utjämningssystemet är att skillnader i kommunalskatt i stort sett ska spegla skillnader i effektivitet, service och avgiftsnivå och inte bero på skillnader i strukturella förutsättningar då. Och det kommunala utjämningssystemet, det är ganska så komplext, men huvudsakligen så består det av två delar. Det ena är en inkomstutjämning som då gör att alla kommuner ska ha samma skatteintäkter. Och det ger då alla kommuner samma förutsättningar att bedriva den lagstadgade verksamheten. Om man tar inkomstutjämningen för Borås stad då, så hade Borås stad 2014 som de senaste kända siffrorna 94,5% av landets genomsnittliga skattekraft. Och då fick man i det här inkomstutjämningssystemet 5,5% av övriga kommuner. Och det motsvarar ungefär 250 miljoner kronor. Dessutom så får man ungefär 600 miljoner kronor i generella statsbidrag för att komma upp i den garanterade nivån 115% av rikets skatteintäkter. Dessutom så finns det ett system för kostnadsutjämning för att utjämna strukturella kostnadsskillnader. Och strukturella kostnadsskillnader kan bestå av många olika poster. Men den största posten, den är demografi, alltså befolkningssammansättning. Det finns också geografiska förutsättningar som varierar mellan kommunerna då. Och Borås stad har bättre förutsättningar än den genomsnittliga kommunen. Och de får betala 40 miljoner kronor varje år i kostnadsutjämning till andra kommuner. Kostnadsutjämningssystemet, det är internt mellan kommunerna. Och där tillför staten inga extra pengar utan det är bara en utjämning mellan kommunerna. Resultatet då? Ja, man ska ha ett resultat också då. Och tittar vi på resultatutvecklingen i Borås stad så har den varit tämligen god då. Man brukar säga som riktmärke för god ekonomisk hushållning att resultatet i en kommun det ska vara ungefär 2% av skatteintäkter och generella statsbidrag. Ännu enklare är att säga att det ska vara ungefär 1000 kronor per invånare och år. Vilket för Borås blir 108 miljoner kronor. Det är ju 108 000 invånare i Borås stad. Och under de senaste åren så har resultatet legat nästan dubbelt så högt. Det ser vi här i den det röda diagrammet här som beskriver det underliggande resultatet. Det blåa, det beskriver det redovisade resultatet till exempel efter extraavsättningar som man har gjort då. Orsaken till att resultatet har varit så gott i Borås stad det beror till exempel på att man har haft reavinster för försåld mark. Men det beror också på att Sveriges kommuner de senaste åren har fått överskottsmedel från AFA-försäkring för kollektivavtalsförsäkringar, framförallt sjukförsäkring. Som då har gett kommunen betydande tillskott de senaste åren. Vissa år uppåt 100 miljoner och för 2015 cirka 50 miljoner kronor. Då. Och ett bra resultat är viktigt för att säkra värdet i balansräkningen och kunna göra reinvesteringar utan att behöva höja skatten för det. Och Borås har haft en god resultatutveckling de senaste åren och har goda förutsättningar för framtiden. Tittar man på budgeten för 2016, kan vara lite svårt att se på den här bilden, så har man för 2016 planerat ett resultat på 90 miljoner kronor
Och det är något i underkant av resultatmålet. Men eftersom de tidigare åren har varit så goda så kan man ändå anse att det är väl i nivå att ligga på det resultatet. Om man tittar på investeringarna här de senaste åren och planerat här så ligger man på en investeringsnivå på ungefär 400 miljoner kronor per år. Då. Och om man summerar avskrivningar, budgeterat till drygt 200 miljoner och resultatet till knappt 100 miljoner kronor så får man fram att man egenfinansierar investeringar till ungefär 300 miljoner kronor. Och det hänger ihop med det andra finansiella målet som Borås stad har, nämligen att soliditeten ska vara 80%. Och i det här exemplet så blir det ju nästan 80%. När kommunen gör sin budget så är det väldigt mycket fokus kring det man kallar för kommunbidrag. Kommunbidrag per nämnd, alltså politisk verksamhet. Politiskt styrd verksamhet. Och det som ligger under nämnd det är ju det som kallas för förvaltning. Då. Och kommunbidraget då, det är respektive nämnds bidrag från fullmäktiges budget. Då. Sedan så upprättar nämnderna sina egna internbudgetar. Där även övriga intäkter tas med och så får man en bruttobudget. Då. Och den omfattar ju mer än själva kommunbidraget. Då. När man talar om kommunen så tänker man ofta och pratar ofta bara om primärkommunen. Då. Men en betydande del av kommunens verksamhet bedrivs också i bolagsform. Huvudsakliga verksamheter i bolagen är bostäder, infrastruktur och näringslivssamarbete. Det finns också ett kommunalförbund som Borås stad är medlem i, nämligen Södra Älvsborgs räddningstjänstförbund som tillsammans med övriga Sjuhärads kommuner med något undantag bedriver räddningstjänstverksamheten. Borås stad lämnar ett bidrag till halva förbundets intäkter med ungefär 70 miljoner kronor och ett kommunalförbund kan man beskriva lite grann som en egen minikommun. Då. De 15 helägda bolagen här som vi ser på bilden här, de finns i tre stycken strukturer kan man säga. Den första är Stadshuskoncernen med de två största bolagen. Då. Borås Energi och Miljö som jobbar med vatten och avlopp, fjärrvärme, renhållning och så vidare. Och Borås Elnät. De omsätter tillsammans de två bolagen ungefär 1,1 miljard. Och så finns det fem stycken bostadsföretag också, helägda bostadsföretag. Fyra relativt små bolag. Och ett femte som heter AB Bostäder som är det största bolaget. Då. Och AB Bostäder de har en omsättning på 500 miljoner och äger och förvaltar cirka 7000 lägenheter. Så finns det två övriga företag som inte ingår av någon av de konstellationerna. Då. Det är Borås Lokaltrafik och Inkubatorn i Borås. En god ekonomi ger förutsättningar för en bra verksamhet, hävdar jag. Ja, ibland så hör man att det inte går att tala om pengar hela tiden. Man måste se till verksamheten istället. Helt fel, säger jag. En god ekonomi är grundförutsättningen för en bra verksamhet. Ekonomin är inte ett mål i sig, även om vi sätter mål för den, utan det är ett medel för att nå målet, en bra och stabil verksamhet. I Borås stad har man sagt något väldigt klokt tycker jag från politikerna. Man har sagt att om det är en konflikt mellan verksamhet och ekonomi så är det de ekonomiska ramarna som gäller. Kortsiktigt kan man frångå de ekonomiska ramarna, men på sikt håller det inte att göra det. Man kan jämföra med sin egen privatekonomi. Kortsiktigt så kan man ju konsumera mer än vad man tjänar, men på sikt så håller det inte. I den goda ekonomin så finns det lite olika begrepp som man pratar om här. Då, och det första är något jag kallar för generationsprincipen. Då, och det är att varje generation ska stå för sina kostnader och inte skjuta fram kostnader till kommande generationer. Man ska använda resurserna på bästa sätt för en effektiv verksamhet. Man ska också, som jag sagt, säkra resultaträkningen. Och det är ju definitionen här att man ska ha ett resultatmål på 2% av skatteintäkterna. Det är också viktigt att,
att man lär av det som har varit och har för att använda i den kommande planeringen då. Ekonomiska mål och realiteter diskuteras ständigt och man har positivt verkande egenvärde i det. Ekonomistyrning, budget och uppföljning, det är processer som är lärande och vanebildande. Har man med sig de frågorna hela tiden så är min uppfattning att då finns förutsättningarna för en god verksamhet också. Det finns lite olika mål i ekonomistyrningen. God ekonomisk hushållning har vi pratat om. Balans och resultat har vi pratat om. Och investeringsvolymer och självfinansieringsgraden där. Vi har lite olika verktyg för det. Vårt redovisningssystem Agresso. Vi har den årliga budgeten som arbetas fram på hösten. En årsredovisning som tas fram och beslutas om på våren. Vi gör också en delårsrapport. Det säger kommunallagen att man ska göra. Och i Borås stad så gör man en delårsrapport för de 8 första månaderna i året, alltså till och med augusti. Man kan göra för kortare del också, till exempel halvårsvis. Vi tar fram nämndrapporter till kommunstyrelsen. Vi har något som kallas PLUP-samtal, planeringsuppföljningssamtal. Anläggningsråd i samband med investeringar i byggnader. Vi har ekonomikonferenser för politiker och tjänstemän. Partiinformationer inför budgetarbetet. TUPP-samtal har också något som heter. Det är tjänsteman- och uppföljningssamtal. Och vi tar fram de flesta av årets månader också en 10-dagars rapport när vi är inne efter 10 dagar efter månadsskiftet. Så gör vi en månadsrapport med en prognos. Lite Boråsfakta. Folkmängd per sista december 2015 108 488 invånare. Det gör Borås stad till Sveriges 13:e största kommun. 13:e största av 290 kommuner. Man brukar säga det att ungefär en tiondel av de som bor i en kommun är anställda i kommunen. Det är inte säkert att de kommer från kommunen. De kan ju komma från en näraliggande kommun, till exempel som jag gör, Marks kommun. Men om man räknar befolkningsmässigt så brukar man säga att en tiondel av de som bor i kommunen är anställda i kommunen. Och det bor ju 108 000 i Borås stad och antalet anställda är 10 000. Det beror lite grann på om man har mycket egen verksamhet eller om man har mycket verksamhet på entreprenad. Befolkningsstrukturen i Borås stad är nästan på pricken lik riket övrigt. Samma andel barn och unga, ungefär 10%. Samma andel pensionärer, ungefär 20%. Och samma andel i arbetsför ålder, ungefär 70%. Då. Man har som sagt en lite lägre skattekraft än riket, 94,5%. Då. Man har en skattesats på 21,31. Det är ungefär som snittet i riket. Det gjordes en höjning här nu med 25 öre från 1 januari 2016. Och innan dess har man inte justerat skatten på närmare 20 år. Men jag vill hävda att man har en betydligt starkare kommunal ekonomi än den genomsnittliga kommunen. Den genomsnittliga kommunen har en skuld på ungefär 20 000 kronor per kommuninvånare. Borås stad har ingen skuld alls. Och 20 000 kronor per kommuninvånare, det motsvarar den genomsnittliga skatteintäkten ett halvt år eller drygt 2 miljarder kronor. Det gör också att Borås stad har goda möjligheter att kunna vara med och medfinansiera till exempel viktiga infrastrukturprojekt som höghastighetsbanan som jag pratade om inledningsvis. Och det är inte meningen att kommunen ska bekosta det, utan huvudsakligen att man ska förskottera medel och sen antingen få tillbaka i form av exploateringsnyttor eller när man har gjort sin förskottering få tillbaka de pengarna från staten. Och den goda ekonomin ger förutsättningar för det. Vi kan också se att det egna kapitalet har stärkts de senaste dryga 10 åren. Och man har också kunnat göra stora avsättningar, till exempel till deponier och pensionsavsättningar och liknande. En god ekonomi för framtiden, viktigt tycker jag. Borås stad har en styrmodell med en vision och man har 7 strategiska mål. Människor möts i Borås, vi tar gemensamt ansvar för barn och unga. Företagandet växer genom samverkan, en livskraftig stadskärna. Medborgars initiativkraft gör landsbygden levande, goda resvanor och attraktiva kommunikationer samt ekologisk hållbarhet lokalt och globalt. De strategiska målområden här
De följs upp med kommunfullmäktiges målsatta indikatorer. Nämnderna har också målsatta indikatorer kopplade till de strategiska målområdena. Förvaltningarna och bolagen har indikatorer och så går det ner på den lägsta enheten som enhet. Man följer upp de här indikatorerna och uppdragen. Kommunfullmäktige ger ett antal uppdrag i sin budget också till nämnderna. Man följer upp och analyserar dem och man gör en omvärldsnulägesanalys och förslag på förbättringar i ett ständigt förbättringshjul. Och på den här bilden så ser man hur man då följer upp målen och vilken måluppfyllelse man har då. I det här fallet så har det brister, de två första och de fyra sista är okej eller acceptabla då. Finansiella mål då, det är ju som jag har nämnt här att resultatet över tiden bör uppgå till lägst 2% av skatteintäkter och generella statsbidrag. Och det motsvarar ett resultat på drygt 110 miljoner kronor. Och soliditeten då ska uppgå till 80% och den når man då genom att man kan egenfinansiera drygt 3/4 av de investeringar på cirka 400 miljoner kronor som man gör varje år. Det finns också några ekonomistyrningsprinciper som man jobbar efter här i Borås stad. Då. Och ett av dem är ackumulerade resultat. Då. Och målet är att nämnderna ska känna ett ansvar för sitt resultat över tiden. Och då ska man kunna få överskott till godo och också en skyldighet att arbeta in underskott. Då. Det syftar bland annat till att man inte ska känna från nämnder och förvaltningar att snart är året slut och jag har inte gjort slut på min budget utan nu måste jag göra panikinköp här i december. Kosta vad det kostar vill bara göra med mina pengar. Då är det bättre att man kan få med sig ett överskott istället. Då. Sen är det så att använder de ackumulerade överskotten då, från tidigare år så slår det ju mot kommunens resultat totalt sett då. Så därför finns det vissa begränsningsregler för att använda resultatet från tidigare år. Då. Och det är också så att för att inte låsa verksamheterna på nivåer över kommunbidragen så får man använda de ackumulerade resultaten endast för icke-nivåhöjande kostnader. Det vill säga sånt som är av typ engångsnatur, till exempel projekt och så. Då. Sen har också respektive nämnd då och fullmäktige har fullmäktige fått i uppdrag då att ha buffertar då. Och man har buffert både på central nivå och på nämndnivå för att säkra resultatet och kommunbidraget då. Och genom buffertarna då så finns det en handlingsberedskap för oförutsedda kostnader i lägre nivå då. Och det är viktigt att man inte använder den redan från början utan har den till en handlingsberedskap då. Och det använder man inte då så ger man ett positivt resultat och ökar det ackumulerade resultatet. Och både buffert och ackumulerat resultat då får användas till icke-nivåhöjande kostnader då för att man inte ska få en för hög kostnadsbild med sig framöver. 2013 så gjorde man ändringar i den kommunala lagstiftningen och redovisningslagstiftningen och införde något som man kallar resultatutjämningsreserv. Det syftar att jobba mot något man kallar för balanskrav, det vill säga kommunens underliggande resultat. Då. Och resultatutjämningsreserv då, det är överskott från 2010 och framåt som då kan användas när skatteutvecklingen understiger genomsnittet under en rullande 10-årsperiod. Och genomsnittet en rullande 10-årsperiod enligt Sveriges kommuner och landstings skatteunderlagsprognoser är ungefär 4%. Då. Men under perioden 2015 till 2018 så beräknar man att skatteunderlagen kommer att öka med ungefär 5% eller lite drygt 5% årligen. Ni kanske läste i Borås tidning här om veckan att SKL hade publicerat en ny skatteunderlagsprognos som var väldigt gynnsam för Borås stad. Och då kan man sätta av här överskott i resultatutjämningsreserven då
och utnyttja dem senare år då. Och vid ingången av 2015 så uppgår resultatutdelningsreserven i Borås stad till 250 miljoner kronor. Det motsvarar ungefär 5% av kommunbidragen kan man säga. Och målet med det här systemet då, det är att skapa förutsättningar för en stabil och förutsägbar verksamhet. Chefens roll och ansvar för ekonomin då, det är ju att hålla den tilldelade ekonomiska budgeten och utföra planerade verksamhet. Man är också ansvarig för att planera en detaljbudget som man kan arbeta efter. Budgeten ska ju följas upp, både den ekonomiska budgeten utfall, men också verksamheten blev det som man hade planerat. Och är det så att man inte håller den upprättade budgeten, antingen när det gäller verksamheten eller när det gäller ekonomin, så är man skyldig att vidta åtgärder. Sen är man också skyldig att ha en god intern kontroll och goda regler, till exempel att man ska följa upprättade attestregler för sin verksamhet, belopp och attestanter och liknande. Sen är det också så att vi har ett redovisningssystem som bland annat ligger till grund för vår uppföljning naturligtvis, men också ligger till grund för något som heter RS, räkenskapssammandraget, som är en sammanställning som alla kommuner lämnar in till SCB, Statistiska centralbyrån då, varje år, och som ligger till grund för kostnadsutjämningssystemet i Sverige. Och därför är det viktigt att man har rätt kontering för att underlätta budget och uppföljning, också rätt kontering för att vi ska kunna lämna riktiga siffror till staten. Och avslutningsvis så tänkte jag berätta lite grann om vad som händer i framtiden här. För 6 år sedan här så tog Sveriges kommuner och landsting fram en skrift, en liten idéskrift som hette Framtidens utmaning, välfärdens långsiktiga finansiering. Och där beskrev man ett scenario i Sverige år 2035. Och det är ju om knappt 20 år då. Och då beskriver man att de stora barnkullarna som föddes på 40-talet i samband med då efter andra världskriget, de blir äldre. Och blir man äldre, eller 85 plus som vi säger i kommunvärlden här, då blir man mer vårdkrävande. Och i och med att det är så stora grupper så kommer det att kosta mycket pengar. Själv representerar jag 60-talisterna, född 1965. Och 60-talisterna, de går i pension. Och det kostar förvisso en del pengar, men det är inte det som är det största problemet, utan problemet med 60-talisterna det är att det är så många som arbetar där och betalar skatt, och den så kallade försörjningskvoten kommer att minska, det vill säga att det är fler som ska bli försörjda i form av pension och liknande, och färre som kommer att arbeta då. Ser man tillbaks här historiskt då, så har man varje år haft en 1% ökning av standarden realt sett i kommunernas verksamhet. Vi har ökade krav på oss och som sagt har försörjningskvoten, den sjunker. Och om man skulle ha samma utveckling fram till 2035 som vi haft historiskt, så skulle det motsvara en höjd skatt med 13 kronor från dagens 21,31. Och det tror väl ingen känns helt realistiskt. Men vad kan man då göra för att möta framtidens utmaning? Man kan ju tänka sig att man har höjda avgifter inom vård och omsorg. Höjda avgifter för våra brukare, avgifter i skolor kan man införa. Personligen tror jag inte att det kan ge så mycket pengar. Att vi kommer att behöva höja skatten är nog inget tvekan om. Men frågan är om vi kan höja det med 13 kronor. Det tror jag inte riktigt. Man kan också tänka sig fler arbetade timmar. Det kan man uppnå på olika sätt. Vi kan ju jobba längre på dagarna och veckorna, kortare semestrar. Men kanske framförallt så kan man börja arbeta vid en lägre ålder. Det har vi gjort tidigare. Man kan ju också sluta arbeta senare. Och man kanske får jobba med båda bitarna. Att börja arbeta lite tidigare här och sluta arbeta lite senare. Man kan också tänka sig ökad produktivitet och effektivitet. Det är ju någonting som kan göra att vi får mer verksamhet för våra pengar.
Men eftersom vi arbetar med människor så är det inte säkert att det finns så mycket att göra där. Tillverkar man varor så kan man ju producera dem snabbare och rationalisera, automatisera. Men det kan vara svårt att göra det med människor, även om det finns exempel inom till exempel äldreomsorgen. Jag tror väl kanske inte så mycket på det. Man kan också tänka sig en ökad invandring för att höja försörjningskvoten, och det var ju ett tag sedan den här skriften kom, och senaste året här så har det varit en ökad invandring, och det är viktigt att vi kan ta hand om våra nya svenskar och få dem att bidra till en ökad försörjningskvot, och det kan vara en lösning på framtidens utmaning. Man kan också tänka sig avgränsningar i det offentliga åtagandet. Vi kanske inte kan göra så mycket. I den här skriften så gjorde man ett annat alternativ. Och det alternativet, det var att man sa att vi fryser verksamheten på nuvarande nivå. Och vi kan väl till mans kanske tycka att den nuvarande nivån är ganska så okej egentligen. Och fryser man verksamheten på nuvarande nivå, ja, då behöver man inte höja någonting alls av de där 13 kronorna i skatt. Utan då skulle vi klara oss med en oförändrad skatt utifrån att vi har den realekonomiska utvecklingen. Det är också ett ganska intressant alternativ, kan jag tycka. Och det får mig att komma till min sista bild här, och jag tackar för uppmärksamheten och hoppas att det har varit okej för er att titta på en liten film här istället för att se mig live. Och jag ser fram emot att få komma tillbaka till det här forumet. Dessvärre får jag inte träffa er nästa gång, men nya chefer här i Borås stad. Och jag avslutar med att säga välkommen.